Hvem som skal det være? Backaboken? Jag kommer skjuta den här! Nej men ska vi bara... Vad... Får jag Hancho, ja eller nej? Kom åt färg, Hancho. Helvete, grabbar, nu dör du! Vem är mamma, Linnea? Alltså snälla, jag har verkligen inte tid. Jag har Linnea, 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 Linnea. Öppna upp bilen här nu, du ska med. Nej! Det går inte! Jag blör! Ja, mycket möjligt. Linnea, hör du mig? Hallå? Linnea, Linnea, Linnea. Jävla idiot, jävel! Spel allting! Din jävla existens har satt mig i det här! Jaha. Jag tar de jävla asen nu va? Ja. Sådär. När de ska tänka annorlunda, då är det det jag menar. Grattis. Jo, men de sätter upp kameror nu. Och så ska det, då ska jag åka. Ja. Där ringer. Där svarar för helvete. Nej. Okej. Vi gör så här, vi låter dem sätta upp kamerorna. Vi samlar mer info. Sen gör vi ett tillslag där direkt. Man. Är med. Vad är det? Varför ringer du mig hela tiden? Ja, men gå, jag lovar dig, jag kommer gudstjänst, jag kommer skjuta dig i ansiktet. Så är det slut. Nej, så! Nu räcker det här, din jävla idiot! Jaha, Kent, vad händer? Är det någon som kommer bakom oss? Ja. Vänta, vänta bror, jag ska... Bror, åk inte... Jag fick... Abbo! Abbo! Bror, jag knullar han. Walla, jag knullar han. Walla, jag knullar... Bror, jag knullar... Hej Tove. Hallå, hallå. Är det spermabanken du kommer till? Ursäkta. Jävla idiot. Så ska jag gå vidare. Bakuna Walker. Så rör vi om här lite. Nej, nej, nej. Vad håller du på med egentligen? Vad fan sysslar du med? Han ska ju inte spela. Vad fan håller du på med, Walker? Ja, vad håller du på med? Får du fistfuckar mig i ansiktet, eller? Där är vi. Nej, det är det. Alltså, det är skitsvårt det här med... När det... Nu sitter han i skiten. Någon som tutade på oss också nyss. Ja, det är det. Ja, det är det. Hjälp mig! Hjälp mig! Hjälp mig! Nej! Du vågar inte vara en bra på hur jag kör. Jag kör. Vad du tycker, alltså det skiter jag i, tror du? Alltså jag har min åsikt om, och vare sig det är din bror eller inte va? För mig så är han ett grovt kriminellt as, han är ett svin. Du behöver inte säga det framför mig! Och det är mycket du inte behöver säga framför oss heller, men så gör du det. Visst är inte jävla kul, jag säger det framför er, i alla fall om er, ja. Eller hur? Finns, alltså du så här ligger till, alltså som sagt, jag skiter man försvarar sig inte. Du är där. Åh oh, jävla halka! Oj, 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 oj. Okej, okay. nu jävlar. Ta Walker! Jävlar, då. Så har du där också. Och så tar vi den. Lilla jävel, Pekka. Nu kommer man i din jävel.
Alltså släpp loss på handfärslar! Nej så. Åh i helvete. Kan vi inte hålla på och råka trilla här lite? Oj. Så, nu ska vi. Nu ska vi se. Nu ska vi se här. Sådär. Walker, vakna. Walker, vakna för helvete. Vakna. Walker, vakna så. Ska preja jävla så. Nej, vilket så Walker. Oj. Oh shit. Jag råkade få. Kör för helvete, jag klippte föran i biljäveln. Ja, det är alldeles strax på plats. Börja där nu. Men för helvete. Nej, kom inte ut där man, vi kommer skjuta dem där man. Bro, nej, inte bort kvar. Kör! Akta! Akta! Bro, peppra, peppra! Vi, vad är det för gun? Vad är det för gun? Vad är det för gun? Åh, han åker också ner. Det är tanken. Oh. För helvete! Oh. Oh. Nej. Nej. Vad står du? Nu jävlar va? Oh, vad händer? Jag outade i min panna precis. Han har skallt på fullt. Åh, hjälp! Han har panna framåt innan han kom. Krock! Gott avlåsa dem ut kentare. Abo, vi steppar, vi steppar. Abo. Nej jävlar vad ägde vi blev, helvete! Vad fan! Det var den jävla C4!